Wow, mina nerver! Måste du köra så nära? Ha? Gör aldrig om det igen. Sluta klaga, jag kör väl som jag vill. Dessutom så hatar jag den här bilen. Varför får jag aldrig köra den fina bilen där? Hur går det? Ska det bli din bil ändå? Lika bra du vänjer dig. Jävla skitbilen. Malin! Det tar lite tid att lära sig bara. Det blir bra det här ska du se. Against this next line, I said, don't let the sunshine fool you, don't let the bluebirds do you, don't let the women do you, put your hand in mine. Sjunger mer puré på lagret, eller? Oh, advice is fine if you got a mind to listen to them. Hallå, du hänger med. Rör sig, är det så? Hit med pengarna, annars river vi det här stället! Jag fattar inte, vi menar allvar! When I asked politely for a better price, he said, don't let that sunshine fool you, don't let them bluebirds do you, don't let the women do you, put your hand in mine. Va? Well, here's a song for your child. Men det är det det. Äsch, tror du är dum i huvudet? Jag laddar skiten med sånt här, vet du. Ja, nej, du vet, pappa var också handlare, fast då odlar de sina egna tomater. Sånt här gör jag bara för att skrämmas, vet du. Det är ett gammalt trick, så... Ja, nej, du vet, jag kan berätta en annan historia. Det var så att... Det var som när det kom en dammsugarhandlare en gång. Ja. Då sköt jag mig själv i huvudet så han... Ja, vad fan. Ja men, ja det var roligt. Då kom de och skulle köra in i traktorn här i butiken för att skulle handla. Men då sköt han sig själv i huvudet far min och då. Ja, det gick ju... Ja, nu ringer telefonen. Jag får gå och ta den. Vänta nu lite där. Nej, det var Jonsson som ringde. Han skulle ha en kastning.